Hallå allesammans, varmt välkomna ska ni vara till dagens video. Idag hörni så ska vi ta och reagera på lite mera fotbollsgrejer. Det var väldigt många som tyckte det var kul när jag reagerade på de snyggaste målen för oktober månad. Så lämna en like om ni vill se mer videos som det här. Snyggaste målen, de fulaste tacklingarna eller vad som helst. Men idag hörni så ska vi ta och titta på best goalkeeper saves of 2019 season. Där är part 1. Och det har varit riktigt sjuka räddningar än så länge. Jag tycker Ter Stegen har varit en av de bästa målvakterna enligt mig än så länge. Lämna en kommentar vilken er favoritmålvakt är just nu eller vilken målvakt som ni tycker är bäst. Så alltså best goalkeeper saves of 2018 och 2019. Vi tar och kör igång på direkten. Sapp säger det bara. Ska vi se vad vi börjar med för keeper här. Och som sagt, jag tycker att Ter Stegen har varit riktigt, riktigt bra än så länge den här säsongen. Först så har vi, alltså, vi ska se, ja, jag trodde den skulle börja nu. Vi tar och stänger av det här bara. Sapp, bort med det, hej då. Ja men kom igen nu, kör. Jag vill, okej, vi har Alisson Becker här alltså mot Chelsea. Bra räddning faktiskt. Hazard som har varit riktigt bra den här säsongen också. Riktigt bra. Han står långt ute redan och så tar han den på benet. På knät såg det ut som. Matthew Ryan från Brighton. Oh, jäklar. Reflexräddning där. Wow. Det är från nära håll också. Det är riktigt svårt att komma ner där. Thomas Strakoska. Lazio. Oh, wow. Oh shit, vilken räddning. Det såg ut som att den skulle gå in alltså. Bra räddning där faktiskt. Lite mycket mitt på var skottet liksom. Vi har Donnarumma i Milan. Var det den räddningen? Oh shit, han var på den. Det såg ut som att den bara gick i stolpen först. Men han är alltså på den där och styr upp den i stolpen. Riktigt bra gjort. De Gea. Bra häng där i luften alltså. Väldigt, väldigt bra räddning. De Gea också varit bra den här säsongen. Han är nästan alltid bra. Ivan Cuellar, Leganes. Oh, dubbelräddningen. Wow. Skaplig dubbelräddning. Först från Coutinho och så Rakitic. Damn. Pogba. Oh. Oj, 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 oj. Vilken räddning. Fred. Ederson. Åh, vad snyggt. Han fintade ner Ederson på fel ben. Men han kommer dit alltså. Helt sinnes. Bra räddning av Kepa. Riktigt bra av Kepa faktiskt. Att hinna ner på det där. Påminner lite om Courtois faktiskt. Costilli, Bordeaux. Ja, det var Durmas. Oh shit, vilken räddning. Wow. Buffon. Oj, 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 oj. Han måste precis ha varit på den där alltså. Ja, precis, exakt alltså. Väldigt bra räddning. Buffon har det fortfarande. Corona. Oh my god, dubbelräddningen där. Det där ska ju bara vara mål. What? Vilken räddning. Oblak. Ah, bra räddning. Jättebra räddning av Oblak. Det är så nära så att han, åh, han får upp höger handen precis alltså. Oblak är väldigt bra också. What, är han igen? Han är ju sinnes. Oh my god. Va? Ja. Ja, okej då. Det var väl ganska snyggt kanske. Det såg inte så jättesvårt ut. Courtois. Bra räddning. Wow. Det är bra skruv på den där alltså. Uff. Det där ska ju bara vara mål alltså. Fabianski. Oh, den här har jag faktiskt inte sett. Det här var riktigt bra gjort av gamla Arsenal-målvakten alltså. Oh, i ansiktet. Lopez. Oh. Bra nick också faktiskt. Ja, det var det. Bra räddning alltså. Oj, oj, oj. De Gea alltså. Han är i en klass för sig nästan. Bra skott av Kanté. Det trodde man inte. Stabil pjäs alltså. Ja, här är det. Dubbelräddning. Oj, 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 oj. Jag tror han gör två dubbelräddningar i den här matchen om jag inte minns fel.
Den där är riktigt bra. Och så kommer han ut där också. Riktigt bra. Fabianski. Oj. Han hade nog kanske kunnat ta den med benen, såg ut som. Fälla in på nick. Det ser man ganska ofta. Alltså. Oj. Vad snyggt det där hade suttit alltså. Det där är en sinnesräddning. Ärligt talat. Lee Grant. Oh, bra räddning faktiskt. Väldigt bra räddning. Bra reaktion. Oj. Ja, här har vi där stegen igen. Jag sa ju det, där är där dubbelräddningen mot Sevilla. Den där är helt sjuk. Åh, herregud. Rolig. Shit, vilket hårt skott. Rolig alltså. Real Sociedad. Ett bra tryck i det här skottet. Check just det, den här räddningen. Den hade jag glömt bort alltså. Väldigt bra räddning för övrigt av check. Att han lyckas hålla ner den där är otroligt bra. Och så hinner han precis ut så att det inte blir någon vinkel på returen. Lopez. Bra, väldigt väldigt bra frispark. Alltså jag hade blivit så lagt om jag hade slagit en sån där bra frispark och sen gör de sjuka räddningar. Ryan igen alltså. Oj, vad nära det är. Och så hinner, lyckas de få bort den också. Det är bra jobbat. Pickford. Åh, så fastnar han med foten ute. Vilken räddning. Alltså den första är inte så jättebra, men liksom den här. Wow. Jag är ett svag för dubbelräddningar. Vad hände precis? Är det mot Island? Åh, vad mörkt. Men hur blir det inte mål där? Bono. Wow, Messi. Vilken räddning. Det är riktigt bra räddning att han lyckas sträcka ut så där långt. Buffon. Ja, den här såg jag här om dagen. Den där är helt sjuk. Den där är helt sjuk. Lite tur ska man ha också. Oj, vilken räddning. En sån viktig match alltså. Det där är en bra räddning också. Alltså jag tycker målvakter får lite för dåligt med cred alltså. Det där är jättebra också. Hård nick. Nej, du skojar med mig. Och han hinner den där. Och så, nej, det är helt. Handanovic. Oj. Ja, det var med handen också. Michael. Jättebra räddning av Michael. Verkligen jättebra räddning. När det är målsumpan Lukaku där också. Men där måste ju. Vem är det som inte gör mål? Är det Vasquez? Men där måste Vasquez göra bättre också. Bale. Bra räddning faktiskt. Med handen. Wow. Vem är det där? Det är han i Lazio igen. Men vad gör anfallen? Oj. Bra där, Kepa. Bra räddning måste jag säga. Lite mitt på bara. Olsen, den hade jag missat. Det där är en jättebra räddning verkligen. Riktigt bra räddning av Olsen. Oj.
Väldigt bra frispark dessutom. Men ännu bättre räddning. What? Och han har ju sån vinkel. Och skjuter mitt på. Ja, check igen alltså. Det där är en väldigt bra räddning. Väldigt bra räddning. Är det han i Sevilla igen? Oh! Modric där. Oh, vad bra räddning det är alltså. Jag har ingen koll på deras målvakt i Sevilla. Den där är helt sjuk. Den där är helt sjuk av det sker. Det är från så nära håll att hinna upp där. Bra räddning av Dubravka. Inte det bästa avslutet, men det är fortfarande svår räddning. Courtois kommer ut där väldigt bra. Får den i ansiktet, ja. Men det får man ta ibland som målvakt. Jättebra räddning dock. Jaha ja, det där var ju väldigt snygga räddningar faktiskt. Som sagt, jag tycker att de förtjänar mer cred än vad målvakter får. Men det var alltså allt för dagens video, jag hoppas att ni diggade den och tyckte det var helt sjuka räddningar. Jag tyckte verkligen de var helt insane. Det är liksom många räddningar som man missar om man inte tittar på typ alla fotbollsmatcher som spelas liksom. Det var i alla fall några av de bästa än så länge den här säsongen. Tack så mycket för att ni kollade på dagens video, vi ses imorgon igen med Weekly League och Rivalry Rewards. Tjo!